Hej hej och välkomna till Sunkenland. Hej gott och folk och välkomna ska ni vara till en underbar dag här på min kanal. Jag tyckte jag såg en regnbåge precis, men det gjorde jag inte. Nej, det var jag som sket. Pissa emot vind. Pissa emot vind. Ante med det. Höger lite. Vi ska där. Vi har ju tänkt att vi ska göra något omöjligt. Vi ska göra det omöjliga. Mm. Två idioter tar över ett fort. Vänta, det här känns som Ark på något sätt, gör det inte det? Varför känner jag igen detta från Ark? Är det inte finns en sån här stor sten på första. Stanna! Jag åker förbi. Ja, det kan du göra. Visst är det så att... Jävlar, vad dumt. Det där var dumt. Jag åker runt. Ja, gör det. Jo, det finns. Fan, nu blöder jag igen! Ja, det gör du rätt i. Och jag har ingen bandage. Nej, då behöver vi döda någon och få klott. Mm, så, precis. Vad gör vi nu då? Alltså... Oj, nu. Kan inte du skjuta någon? Har inte du en pil och båge? Jo. Vi tänkte att vi skulle göra någonting svårt. Ja, och det är det ju uppenbarligen. Ja. Kan jag skjuta när jag sitter i båten? Jajamän. Nu ska jag bara hitta någon jävla skjuta på. Aj! Vad gör du? Dö inte! Nej, jag såg han inte. Han var precis i ryggen på mig. Ja. Så det sög. Hur hoppar jag av nu då? Se, fortfarande. Fan! Där är han. Fan, jag vet inte om jag träffade. Nej. Mannen! Jag har slängt alla mina pilar! Jag har 48. Jag menar allvar, jag har fan slängt varenda jävla pil jag äger och har. Du har slängt dem? Eller så har jag lagt dem i en annan låda. Men du, jag kanske kan loota lite scrap här. Ja, där dog jag. Fan. Jag lootar lite scrap. Du har dött, ja. Hur gör jag nu då? Ifall du är död, kan jag alltså, leva... Alltså, jag får respawna på båten. Kan jag leva upp stämningen på något sätt, liksom? Nej, jag tror inte det faktiskt. Nej. Simple bed. Ja, nu hamnar jag i första basen. Nu får jag klara det själv. Nu har jag 29 pilar. Nu jävlar så du... Ja, problemet är ju att jag inte kan komma dit. Nej, ska jag komma... Jag sitter fast. Då får jag simma dit. Jag sitter fast. Legit. Jag har hoppat upp på en båt och sitter fast i båten. Men gå in i båten då. Nej, alltså det är en sån här liten roddbåt. Jaha, men kan du ha sönder så. Då? Ja, det är högst oklart. Det är någon som skriker på mig. Vänta, jag ska fixa biffen. Ja. Åh jävlar, aj, vad fan gör du? Ja, vi får ta det lite lugnt där. Kan jag skjuta dem här mellan blankare? Ja, ibland går det. Jag börjar simma. Gör det, kom du, kom si. Det är skitlångt, men... Ja, men jag kanske kan... Just det, de la in en väldigt vital grej i senaste updaten. Det där var dumt. Jag träffade mellan benen. Alltså, bokstavligt talat, rätt mellan benen. Och det är att det är durability på armorn. Jag har ingen armor, tror jag. Det är dina kläder, armor. Jag sköt han i ryggen. Om du kollar jämte livmätaren så har du en väst och en hjälm där. Ja! Ja! Och sen blir det rött på den när det går sönder. Holy shit, lord. Stanna där du är, ditt svin. Den gick inte att skjuta igenom, kan jag säga. Nej, okej. Okay. Oh my god! Jag tror jag missade han. Ja, jag är på väg bortåt här i alla fall. Gör du det? Jag skjuter den i bröstet. Alltså, den här snubben har så jävla bra armor. Skjut i huvudet, det gör mycket, mycket mer skada. Men han har ju järnhjälm på sig. Ja, men det gör mycket, mycket mer skada i huvudet. Jag tror att den är dog. Nu hoppas jag att den här snubben har ett vapen. Annars jävla blir jag förbannad. Alltså, du blir förbannad? Ja, han hade inte ett vapen. Jag vet inte om jag ska bli så förbannad egentligen, men... Ja, nej, det tror jag inte det blir faktiskt. Nej, så arg blir jag faktiskt inte, gott folk. Jag låter lite scrap på vägen. Jävlar vad rädd jag blev. Jag scrapade sönder en scrap. Oj, det gjorde jag på den också. Ja, skitsamma. Jag hade glömt att jag hade lootat på dem där två. Jaha, jag brukar dutta liksom på dem för att se ifall jag har gjort det eller inte. Ja, jag hade gjort det. Ja, jag misstänkte det. Rubber, du kan ligga kvar. Jag vet inte. Ska jag lägga? Jag lägger tillbaka den här björnen. Nej, jag tar björnen. Björnen är min nu. Ja. Alla andra kan stick och brinn. Björn. Vad snackar de nu? Stick och brinn, björnen är min. Nej, jag hittade en björn. Jaha. Jävlar! Jävlar! Vad är det? Han drog shotgun i ryggen på mig. Jag har inget liv kvar. Ja, det gör ont. Vad ska jag göra nu då? Fixa mat. Ja, hur då? Ja, du får väl ring. Ring Polia? Ja. På Dora. Jävlar, vad dumt det här var nu då. Jag skulle snika upp på han där borta, men det var tydligen han som snika på mig och sköt mig i ryggen istället. Ja,
Jag var inte alls beredd på. Fixa mat, säger du. Var fan finns det mat då? Är du kvar längst ner eller har du avancerat? Nej, jag är kvar medium längst ner. Ja, men det är bra, det är bra. Men mat vet jag inte vad jag ska hitta här ute. Här finns ju ingen mat. Vi är dödsdömda. Har du lotat gubbarna för de brukar ha mat på sig? Ja, de hade ingen mat. Aha. Det sjuka är att jag ser ju inte vart han så det sköt mig i ryggen. Faktiskt. Tog vägen liksom. Jag ser dig där borta. Jag hade väl haft namn över huvuden. Men det har man inte. Inte på långt håll. Jag ser alltså, att du står där och hoppar. Ja, du, jag kan tydligen låta rubber från ett däck här. Det var nice. Ja, det är bara gummi där. Men du, det kanske ligger mat i... Nej. I däcken. Jag tänkte i toaletten. Ja, nej. Det är nog ingen risk. Nej. Gammal mat i så fall. Chemical substance fick jag, men du, det var det sjukaste. Det gör man bensin av. Så den är viktig. Jag undrar vart han är. Nu är jag tillbaka. Ja, jag kommer ju dö vilken sekund som helst här. Jag har halvt liv. Men har du byggt trappor här? Nej. Vad märkligt de sitter. Ja, passa dig för att jag blev skjuten där. Jag stod här. Okej. Okay. Men jag ser han inte nu. Det är sjukt störande, jag ser han inte nu. Ser du han? Nu hör jag vapen. Ja. Eller musik. Okej. Jag ser han. Han är ju död. Du dödade han med 2 skott. Dog han? Ja. Jaha. Fan, det var ju till! Nu dog jag ju igen. Ja, men jag kommer dö också. Eller, han är precis över huvudet på dig. Oj, jävlar! Det där såg jag. Hur kunde du se det? Jag var kvar i dödsmenyn. Vad gör jag? Jag hoppade upp och dog. Men du, kan vi inte välja vilken bädd var det? Mitten bädden är första basen. Så det är där jag är. Ja, men varför väljer du den då? Jag har ingen aning faktiskt. Jag tar den sista basen. Ja, Så. Nu är frågan mat. Jag ska fan med äta den här soppan och se vad den gör för någonting. Ja, nej, men dra åt helvete. Jag sa hur jag har. Den var bra. Ja, ja, det behöver du inte göra. Men alltså, den var bra. Ja. Nu ska vi se här. Det finns verkligen ingen annan bra... Det finns ingen mat här. Nej. Men du har sått bomull i alla fall, så du är alltid något. Ja, precis. Så då har vi ju det. Ja, det... Fan vad nice. Jag är på väg och simmar till dig nu. Ja, där är mina crossbolts. Fan, jag är av med dem, vet du. Våran båt och ikon är ju där borta nu. Ja, jag tog ju... Ja, jag tog ju och käkade svamp här. Ja, det gjorde jag med. Det fanns i lådan där. Ja, jag tog skada. Ja, du måste steka den först. Ja, det var dumt. Ja, men nu får du inte lota något på den där, för allt är ju lotat redan. På våran är? Ja. Nej, jag simmar. Behave. Ja. Men swinging. Var ska du... Du ska lota på botten, tänkte du. Vad ska jag lota då? Nej. Det var bara en fråga. Jag tänkte att jag skulle simma till ön. Där vi dog. Ah, eller ska vi inte det? Jo, det måste vi. Men det hade varit nice att healat upp först. Jag har bara halvt liv. Du har inte så mycket. Jag har ju 75%, va? Ja, det har vi sett. Sen är ju frågan highway här. Kan det finnas god loot här? Där finns det mycket hajar. Highway. Kul att ni kunde komma hit till våran lilla... Ohe. Ja, här finns det bara skit i den här. Men jäkla vad mycket loot. Den här... Oh, jag är på fel ö. My god, why are you här... on the wrong island, man? Det här var ju inte... You're the island, man. Isle of man. Jag trevde. Det är fiender här. Ja. Jaha, jag är inte alls på rätt ö. Vet du vad jag tror? Nej. Att det kanske finns loot här nere i på här. Finns fan ingenting här. Vad är det här? Jävla scrap. Scrap mechanic. Men gud vad jag blir beskjuten. Jag vill bara stå här lite i fred en liten stund. Bara titta vad jag har och vad det är på. Alltså, kan man liksom hitta mat här på highway, eller? Men, ja, alltså ser du kylskåp så är det mat i dem.
Här är en polisbil. Ah, här är ett höghus. Där lär det finnas mat. Nu ska vi se här. Här är det någonting. Ah, det är skit. Inte jag fick dö nu. Broken army vest, blueprint military backpack. Fick du military backpack? Ja. Ah. Skojar du med mig? Nej, jag är jävla grym på att loota alltså. Det är ju den bästa. Ja, jag är så jävla bra på att loota alltså. Äckligt hur? Ja, ah, jag fick det. Ja. Military backpack. Kan, du, använder du med en gång eller? Ja. Nu typ, right click to study this blueprint. Var det blueprint? Military backpack, ja. Okej, fan vad nice. Ja visst. Det dök inte upp för mig, men det kanske inte gör. Nej, alltså det, jag behöll ju den själv. Ja, men det var ju en blueprint, sa du ju. Ja, men du får inte använda min blueprint. Aha, okej. Okay, ja. Schysst. Vänta, det står där rakt över dig. Är du på ön? Nej, jag är ju och letar efter mat, sa jag ju. Jaha, för det står två nya på samma ställe. Ja, det ska de alltså längst ner. Fan i. Nej, har de respawnat? Nej, det ska de inte ha gjort. Jag tror att de har flyttat sig bara. Ja, jag kan säga så här. Det fanns skit på det här höghuset. Tur att det fanns en military backpack i alla fall. Annars hade det bara varit skräp. Nu är han ute och simmar efter mig. Han gillar inte det, vet du. Nej, inte ett dugg. Den här båten... Ah, nej, för helskotta. Och så går det inte att hugga på det här trät. Fan, vad irriterande. Dog du? Nej. Nej. Men jag har 10% liv. Jag såg att den där gubben som ligger där har mat på sig. Jag hann inte ta det. Här. Jag menar, jag ser ju att du är där. Men jag menar, vart är han som sköt det? Är ovanför någonstans. Oh, akta! Jag hör någonting. Mm. Där han. Jag skulle lota gubben, då blev jävlar. Jag skjuten. Ja, han här har pil eller spjut. Men då var det inte han. Varför då är det någon mer. Jävlar, jag har precis lotat av allt mitt i fel jävla påse. Vad är det här då? Red alge. Ja, men det kan du göra heal av. Men vart tog den vägen? Jag vet inte. Vad letar du efter? En rädd alge som jag droppade någonstans. Ah, skitsamma. Vart är han? Jag tog upp scrappen i alla fall. Det... Där är han. Fuljävel. Ja, du dog han. Ja, men det var en till här för jag blev skjuten. Aha. Där ser han. Jag ser vart han där. Vart? Han är längst bort. Jag borde hinna lota nu. Han lota. Vad fick jag? En järn... Pepsi Cola. Järnmejs och en kloff. Bra. Nu ska vi se vart han är. Han är på stora plåtplatån där. Längst bort var han nyss. Oh my god! Kan jag lägga saker i... E är take all. Ja, det kan. Så. För att det, jag behöver liksom... Hur många, jag behöver en planka till så kan vi göra en säng. Ja, jag har tyvärr noll. Kan jag äta den här? Ah, nice! Alltså, jag har så lite liv. Jag dricker den här i onan, men jag dricker den ändå. Du kommer att dö nu. Vart är han då? Han är på våningen här någonstans. Han är typ där. Sista såg han var bakom där. Jag ska bara se ifall... Oh my god! Oh! European leather! Akta nu. Nu kommer han. Nu lärde jag mig en soffa blueprint här. Nice. Jag ser han kommer. Han kommer. Men kan vi inte bygga en säng eller? Vi har inte trä så det räcker. Akta, stick. Jag försökte parkoura upp där, det gick inte. Aj, akta. Och där, jag hoppar ner. Ja, gör det. Jag hoppar rätt ut. Fan är han. Alltså, fattas en planka. Ja. Jag ska kolla här. Vänta, vad fan är jag han? Jag hittar planka. Kom igen. Jag kommer ner. Åh, han skjuter. Här. Okej, vänta. Build, simple. Okej, okay. Jag behöver 5 plankor till. Jag trodde man behövde 3 plankor. Nej, det har jag inte. Kan jag låta den här plankan? Ja, om du inte har gjort det redan. Ja, har jag låtat till det. Du öppnar den, eller? Ja, jag behöver 10 plankor. Man behövde 10 plankor, jag tror man behövde 3. Ja, men vad fan. Ja, vi får gå upp och döda helt enkelt. Ja, det går inte. En smäll så ligger jag. Ja, jag får se ifall jag hittar den. Vänta, vad är den här då? En sippetändare.
Där såg jag, jag såg han springa rakt där. Rakt där. Åh, oh, han kommer nu. Han är precis över oss. Oh, precis över oss. Jaha, där. Jävlar, vilken miss. Det var inte ens nära. Jag vet inte vad jag håller på med. Kan man skjuta i gliperna? Jag tror inte man kan det, va? Åh! Oh! Det blöder där borta. Vänta, tills han laddar om. Ja, ja, precis. Fan! Var han laddar om. Jävlar, vad dåligt skott. Akta, jag akta! Jag missade han. Jag tror jag sköt igenom hennes mage. Jag ser jävlar inte. Precis så för oss alltså. Aha, där. Nej, fan, jag träffar ju plankan, säger jag. Vart tog vägen? Nej, vi var kvar här, tror jag. Vart? Vaha, du gick upp. Jag vet inte. Men du? Ja. Är det här den sista? Där är du. Jävlar. Död. Ja. Dubbel död. Fan. Double dead. Passa på när den sköt mot dig. Och kassaskåp. Här ska vi se. Här ska vi se. Här ska vi se. Är det här då? Åh, oh, jävlar. Fullt med inventory i grejerna. Oh my god. Oh my god. Vadå? Jetski blueprint. Oh my god. Det är den näst ovanligaste jetskin. Den är jättesnabb. Mannen, jag hittar också kuliga saker. Ska jag veta vad? Ja. Jetstream Bowrider. Vad är det? Jag vet inte, men det står Jetstream Bowrider. Så jag antar att det är en båt, en motorbåt. Ah, den. Ja. Nej, det var en segelbåt tydligen, men det tror jag inte att det är. Nej, det är inte det. Och sen lärde jag mig en furniture. Jaha, ja, kul. Och sen en binocular. Nej, det där är för fan inte du. Nej, jag är här nere. Ja, det är någon för dig. Ja, jag behöver 5 plankor. Och ja, nu är det... Det är en rakt av. Åh, jävlar! Det här var du. Jag sköt på dig. Jaha! Var det därför jag tog? Okej. Okay. Men den ovanför dig. Han är död. Säker? Du dödade han. Jaha. Det är lite röjigt här. Ja, det är... Men vi kommer säkert bli skjutna här nu. Ja, förmodligen. Jajamän! Det är så jävla mörkt också. Right on. Det är så jävla mörkt. Ja, det är ju det. Det är, alltså, en säng hade ju varit amazing. Men alltså, varför finns det inget trä? Det här är ju bara scrap. Alltså, det är möbler vi behöver slå sönder. Ja, men det finns ju inga möbler att slå sönder, för fan. Nej, jag vart seriöst skjuten i luften. Har du mat? Nej. Lever du? Nej. Nej, för här ligger det svin mycket mat. Jag blev one-shotter och hade så lite liv. Hunger 3, health 8. Jag kan, men du. Jag tar med mig ved från andra stället. Bra idé. Health eller 20. Hur? Du har resten, eller? Ja. Ja, då sticker jag dit. Oh my god, det är en verktygslåda. Nu är det ju en bit att simma. Ja. Fan. Så du vet. Du kan ju fackla. Jag kan ju bara ta en paus här. Ja. Det är ju, det kan jag säga att det är, jag är kall också. Ja, jo, det är jag med. Jag fryser nu när jag simmar. Nu ska jag göra fackla här så länge. Här. Okej, vart ska vi sova då? Här inne eller? Ja, det blir bra. Bild. Säng. Jag kan inte bygga här. Jo. Nej. Vänta. Jag tror att det är för att det är någon annans ö. Hold on. Ja, här kan jag sova. Ja, då gör vi det. Ja. Enemies nearby. Nej, men skojar du med mig? Och nu kan vi inte få upp den där. Har du råd att bygga den där uppplockaren? Nu hör jag dem. Nej. Det har vi inte. Vad skjuter han på? Jag vet inte. Jag har proppat i mitt inventory. Jag lägger in saker här. Jag har 20% liv ungefär. Ja, jag kan inte se de sakerna där. Du gör inte det. Nej. Och det är ju kolsvart också. Ja, det är väldigt mörkt. Hittar du mat i den där eller? Ja.
Jag tror han går ut genom golvet. Men om du håller upp en fackla. Ja, jag kan inte göra någon. Om jag håller upp en fackla, blir det ljust för dig då? Ja, oja. Ja, kan du skjuta någon? Ja, men jag ser någon. Nu får vi gå ut på jakt här. Kan jag göra sönder den här sängen? Här uppe är han. Det är han. Jag tror han... Nej, jag kan inte skjuta han. Det är genom golvet. Okej, men kan man göra sönder den här sängen? Kan man hacka sönder den? Om det kommer upp en yxikon så kan du ha sönder det. Nej. Nej, då går det inte. Nej, det sög ju. Ja. Ja, det gjorde du. Frågan är om vi bara ska hoppa på båten och... Vi kan ju båta hem och sova. Ja, hemma. Typ. Och bara... Ja, men vi gör det. Vi skulle ju bara kunna hoppa på båten, sticka hem och så säger vi oss själva att det här var en failad raid. Ja, men vi är ändå döda av ett par stycken. Ja, men den var jävla... Problemet är väl att vi inte har någon mat och det är mörkt. Jag lägger av de här sakerna och så tar jag med mig... Ja, för nu har jag lämnat all min loot där. All bra loot. Jag har bara skitlooten kvar på mig. Ja, men jag tar med mig... Jag vet inte vad som är bra eller dåligt här. Men alltså... Får vi behålla detta? Ja, det är jag rätt säker på. Du vet alltså inte. Nej, men alltså du har lagt ditt inventory. Det borde du få göra. Ja, men... Du kan kasta ut det på golvet. Det spånar aldrig. Nej, ja, men... nu skjuter han efter mig. Jag sitter i båten och han skjuter. Ja. Där är du. Jag ser det. Jävlar på releasen. Ska vi bara säga hejdå då? Ja, där såg han. Här kommer du. Ja, gör det. Ah. Det är löst som fasen om facklan. Ja, det hoppas jag, för det är därför jag har den. Ja, men det är... Så, nu sticker vi. Sätt dig. Ja, jag sitter. Jesus. Det låg ju 4 trä här i lådan också. Ja, det... Gjorde du det? Ja. Det skiter vi. Nu, vi har failat här ändå, så vi säger hej då till det stället. Ja, det kan vi göra. Kul! Gott folk! Tack för att ni tittade på den här spännande videon. Där vi... Det var high-end pursuit. Och a lot of action. Det var ju spännande. Ja, och håller in i skift så går det tydligen snabbare. Men, gott folk, tack för att ni kollade på det här avsnittet. Glöm inte att lämna en fet tumme upp. Och så ses vi i nästa avsnitt. Jajamän. Ha det bra. Hej då.